Det var bara en chock allting. Liksom. Jag trodde inte det. Jag trodde att vi skulle åka upp dit och göra abort och sen var det liksom bra. Elin gick i 8:e klass när graviditetstestet plötsligt visade positivt. Som 14-åring blev hon då Sveriges yngsta mamma. Hur löser vi allt det här? Det var lite kaos i huvudet faktiskt, det måste jag säga. När Elin fick veta att hon var gravid var hon redan i vecka 22, vilket är över gränsen för att göra abort. Oliver är ju bästa som har hänt mig nu, så att jag är ju super glad att det blev som det blev ändå till slut. Liksom.